Jag har ju alltid skapat allt själv till mina filmer. Musik. Röster. Ja, jag har letat jättelänge efter en bullfitta. Jag är ju allergisk mot kuddar, så jag kan bara sova ordentligt med huvudet på en stor fet bullfitta. Sen är jag rik också. Jag är hela röven full med pengar. Ska vi gå och köpa skor? Woo! Jag heter David Sandberg. 2006 gjorde jag kortfilmen Vad tyst det blev. Och den blev ju väldigt populär på internet. Jag vann flera priser för den. Och tidningarna skrev fina artiklar. Och... alltså det var jättekul, men samtidigt fick jag en sån prestationsångest. Jag kände att ska jag göra något nytt så ska det vara något alldeles speciellt och unikt. Det ska vara något som får folk att häpna, liksom. Något som får dem att tänka, hur fan kom han på det? Den där David måste ju vara ett jävla geni. I 4 år satt jag och experimenterade med avancerad teknik och till slut kom jag fram till vad jag skulle göra. Jag kände att jag äntligen överträffat mig själv i kreativitet.